Han tar med sin tjej då. Ja, just det. Står för pratet. Så är båten röd och vit också förstås. Ja, just det. Men titta, de har ju bara en åra. Just det. Den ena ror höger åra, den andra väg. Ja, just det. Den andra på styrfinnen. Det var ju lustigt. Mm. Det har jag aldrig sett. Ja, kanske den danska flottan, du vet. Ja, det är lite kul.